Tack så mycket för inbjudan att få möjligheten att komma hit och prata inför er, Sveriges ekokommuner. Jag jobbar ju själv då för en av ekokommunerna, Gotland, och det är jättespännande att bara så här långt ha fått tagit del av era exempel från Trosa och Nyköping. Jag är säker på att det finns betydligt fler här i publiken samlat. Som sagt här, jag har jobbat med miljöfrågor, miljö- och livsmedelsfrågor i väldigt många år. Och jag har jobbat som miljöchef i livsmedelsindustri, som i detaljhandel. Nu är jag ju då förvaltningschef på Region Gotland. Jag har varit chef för Stockholms miljöförvaltning och jobbat för intresseorganisationer som LRF, men också jobbat i regeringskansliet. Jag har faktiskt haft förmånen att få jobba gentemot 8 stycken miljöministrar under åren, ni hör hur gammal jag är. och sen då som generaldirektör på Kemikalieinspektionen. Och under så att säga, alla de här åren så ska jag hålla mig på plats här så att jag fastnar på filmen. Under alla de här åren så har kemikaliefrågorna jäckat väldigt mycket. Jag har jobbat många med flera olika sorters miljöfrågor, men kemikaliefrågorna är lite speciella, och just under tiden som generaldirektör då på Kemikalieinspektionen fick jag ju tillfälle att verkligen djupdyka i det här. Och det var där som jag bestämde mig för att skriva en bok, och det var i slutfasen under min period där. Och skälet var att jag uppfattade att det fanns en stor aningslöshet kring vår användning av kemikalier och användning av farliga kemikalier. Det råkade bli så att varje år som generaldirektör så har man ju en mål- och resultatdialog med departementsledningen. Och det var under en sådan som jag fick höra att kemikaliefrågorna inte är ett folkhälsoproblem. Och jag hoppade till ordentligt och förstod inte riktigt det budskapet, med tanke på att giftfri miljö är ett av våra miljökvalitetsmål tagna i Sveriges riksdag, och som gång efter gång bedöms som ett av de svåraste målen att nå. Och då gick jag hem därifrån, eller tillbaka till kontoret därifrån, med känslan i magen att har man inte förstått allvaret i den högsta ansvariga politiska ledningen, då har vi misslyckats med att kommunicera den här frågeställningen. Så det var det som var min utmaning, att försöka berätta helt enkelt och åskådliggöra och göra det lite tillgängligare hur allvarligt riskscenariot är kring vår kemikalieanvändning idag. Det var ganska självklart för mig att ha fokus på barnen i det här perspektivet. Barnen är särskilt utsatta för farliga kemikalier och löper de största riskerna, och det är 3 skäl till det. Ett skäl är att barn beter sig annorlunda än vad vi gör. Det vet vi nog allihopa här. De rör sig på golvet, de kryper, de stoppar saker i munnen, de biter och smakar. Jag vet ju, och det vet säkert många här, att den optimala situationen för att farliga ämnen ska lämna plast och gå ut så att säga i omgivningen, det är att det är en sur miljö, en blöt miljö, en varm miljö. Just de 3 faktorerna finns i barnets mun när barnet stoppar plast i munnen. Utav de grejer som vi har hemma, som vi har på förskolan, så är det många som innehåller farliga ämnen. De här lämnar materialen när de används och åldras. Det går ut i vår inomhusluft. De fastnar på partiklar i luften, och till sist så hamnar de på golvet. På golvet där barnen är mycket. Det andra skälet till att barn är särskilt utsatta, det är att de är mycket större konsumenter än oss vuxna.
Ett barn äter mer än dubbelt så mycket som oss per kilo kroppsvikt under de första levnadsåren. De dricker 7-8 gånger så mycket som vi gör per kilo kroppsvikt de första levnadsåren. De andas in mycket större volym av luft. Och de har en större hudyta än vad vi har per kilo kroppsvikt. Och deras hud är ju tunnare, den är betydligt yngre. Så att om det finns farliga ämnen i luft, i mat, i dryck, i det som har kontakt med huden, så får barnen i sig högre halter per kilo kroppsvikt än vad vi vuxna får. Det tredje skälet till att barn är mer utsatta, det är att de utvecklas ju. Deras kropp, deras organ, deras hormonsystem är under utveckling. Och när till exempel hormonsystemen, det handlar inte bara om könshormoner, det handlar inte bara om vår fruktsamhet. Hormonsystemen påverkar oss människor och gör oss till de välfungerande människor vi är och vill vara. Att vi slipper jobba och drabbas av ångest och depression. Att vi har ett förbränningssystem som fungerar och slipper så att säga, problem som rör diabetes, som rör fetma och så vidare. Den neurologiska utvecklingen. Hjärt- och kärlsystemet, ja, det mesta i våra kroppar är beroende av ett väl fungerande hormonsystem. När ett hormonsystem byggs upp, och det här är någonting som pågår från fostertiden ända upp i 20-årsåldern, så, och det kommer in industriellt tillverkade hormonstörande ämnen i kroppen, så kan de lura kroppen och bli byggstenar i kroppens eget hormonsystem. Istället för att man tar de kroppsegna hormonen. Och det här visar sig ställer till problem i vuxenlivet, i senare i livet. Så att det här är effekter som inte visas omgående utan visas successivt under lång tid. Så att det är tre skäl till att barnen är särskilt utsatta. Deras beteende, att de stoppar saker i munnen ner på golvet, att de är större konsumenter och att de utvecklas och därmed är mycket mer känsliga. Vi ser inte kemikalierna. De här farliga kemikalierna som jag kommer att prata om och som ni säkert flera utav er, många utav er är medvetna om redan. De ser vi inte. Hej Helena, hej Jonas, här kommer mina Gotlands jobbarkompisar. Vi ser dem inte och det är ett utav problemen. Det är lätt att glömma bort att de finns. Men jag tänkte... Likväl som när jag skrev boken, som när jag nu ska försöka berätta det här för er, att jag vill åskådliggöra det här så mycket som möjligt. Och därför så går jag från rum till rum hemma i mitt eget hem. Och då börjar jag i vardagsrummet. Jag satte mig och använde två databaser och försökte ta reda på vilka farliga ämnen kan finnas i elektronik. För i vardagsrummet har vi mycket elektronik. Vi har tv, vi har en musik- och ljudanläggning kanske. Vi sitter ofta med laptop, läsplattor, smartphones, iPhones och så vidare. Det var varuguiden på Kemikalieinspektionens hemsida där jag gick in under hemelektronik. Och kunde då utifrån just tv, video, audio och så vidare kunde identifiera alla de kemikalier som kan finnas i den typen av produkter. Sen tog jag ämne för ämne och slog i en annan databas på Kemikalieinspektionens hemsida, Prio-databasen. Och det här var ett ganska mödosamt arbete för det var många kemikalier. Det tog mig ett par dagar att göra det här. Och jag fick då så småningom fram en lista på 76 farliga klassificerade ämnen. Och jag vet från min tid på Kemikalieinspektionen att Prio-databasen är inte riktigt uppdaterad. Så den är vad vi kan säga lite konservativ. Alla de farliga ämnen som vi känner till och som har klassificerats efter det finns inte med. Men de flesta finns ju med. Så att och jag blev ganska överraskad. 76 klassificerade farliga ämnen i tv och annan hemelektronik. Jag gick tillbaka och såg i vilka typer av material, var sitter de här farliga kemikalierna någonstans? Och i nästan alla visar sig sitta i plast, plastdetaljer i elektroniken. Och när vi använder elektronik så vet vi att den blir lite varm. Och vi vet att en av
faktorerna som ökar avgången av farliga ämnen från material är om det blir varmt. Så att när vi använder elektroniken så underlättar vi för de farliga ämnena att lämna elektroniken. Och det går ut i luften. Ibland när vi har stora apparater så slår det ibland till en fläkt för att undvika överhettning. Den hjälper till att sprida ut de här farliga ämnena i vår inomhusluft. Så att min rubrik här, att vi marinerar i farliga kemikalier, kan tyckas överdriven och alltför brutal. Men bara efter en genomgång av en typ av produkter vi har hemma så tyckte jag att jag fick det bekräftat. Om vi går vidare till lekrummet så finns det ju väldigt mycket leksaker i plast. Ska jag säga att det är det vanligaste materialet som leksaker tillverkas i. I alla fall den bilden jag har från min tid som småbarnsmamma och också när jag går in i en leksaksaffär idag. Och där vill jag säga att jag tycker att politikerna har tagit ett bra ansvar genom att man har i leksaksdirektivet, som ett produktdirektiv, har man förbjudit några av värstingarna när det gäller särskilt farliga ämnen just i plastleksaker, i leksaker. Och det innebär att nyare leksaker är bättre än gamla ur den aspekten. Och med gamla så menar jag de som är tillverkade före 2010, före 2011. Men det räcker inte tycker jag. Kemikalieinspektionen kom med en rapport i somras där man hade gått igenom all plast som hade tillverkats och tillverkats i Sverige eller importerats till Sverige som plastråvara. Alltså i deras produktregister. De hade gått igenom och letat efter klassificerade farliga ämnen. Och ibland får jag höra när jag är ute och pratar farliga ämnen i vår vardag och i plast att många säger att ja, men det finns bra plast också. Och jag är den första att önska det. Men jag har känt mig länge osäker på om det finns bra plast också. Sett ur det giftiga innehållet, det perspektivet. Men när jag läste den här rapporten för Kemikalieinspektionen, den heter rapport 2/2014. Så kunde jag där se och läsa deras genomgång. Där de utifrån plast efter plast efter plast identifierar inte bara ett utan många farliga ämnen i varje plastråvara. Typ av plast. ABS, plasten, är den plast som Lego tillverkas i. Den har länge betraktats som en av de här bra plastmaterialen. Den innehåller 38 klassificerade farliga ämnen enligt Kemikalieinspektionens genomgång. Därmed inte sagt att Lego innehåller 38 klassificerade farliga ämnen. Det kan bara Lego svara på. Jag försöker få deras svar på den frågan just nu. Jag för en maildialog med dem. Jag har inte fått något svar än så länge. Det här problemet tänkte jag komma tillbaka till. Men jag tycker vi ska vara att det finns anledning att vara skeptisk och försiktig med all plast i barnens närhet. Om vi går vidare till sovrummet så har vi mycket textilier där. Vi har textilier i sängen, i sängkläderna, lakan, i garderoberna. Återigen, jag drar ju många exempel från Kemikalieinspektionen eftersom jag har varit så djupt involverad i det arbetet under många år. Och Kemikalieinspektionen har också gjort en rapport, man publicerade den för några år sedan, om farliga kemikalier i textil. Och till exempel om vi tar en t-skjorta som vi alla tror jag äger åtminstone en utav och våra barn också har. Så går det åt 4 kilo kemikalier för att tillverka 1 kilo t-skjorta. Alltså det här är en väldigt kemikalieintensiv produktion. Därmed inte sagt att alla de här kemikalierna är farliga. Men vi har, skulle vilja påstå, alldeles för lite koll på de här kemikalierna som används. Och vi vet att många är farliga. Om vi bara tittar på en sån fiber som bomull. Bomull är den gröda i världen där vi använder mest kemiska bekämpningsmedel i särklass i produktionen. Sen när vi bearbetar textilfibrer så
är det ju en olika kemiska processer. När vi färgar dem, när vi stabiliserar färgerna, när vi processar dem på andra sätt, stärker materialen. Också i transporterna hit till oss, för den här produktionen sker ofta i Sydostasien. I transporterna hit till oss så behöver man också använda kemiska bekämpningsmedel i containrarna för att inte textilierna ska skadas, kläderna ska skadas utav skadeinsekter och skadesvampar. Om ni själva har jobbat i en klädesaffär eller känner någon som gör det, så kan ni eller de säkert vittna om hur man får använda handskar och annan skyddsutrustning för att inte för att skydda sig när man packar upp kläder i butikerna. Det är så att säga sedan många år en bransch där vi vet att det används mycket farliga kemikalier. Vi går vidare till köket. Ska jag ha lite koll på klockan här så jag inte pratar allt för länge. Om vi går vidare till köket så har vi också en mängd olika farliga kemikalier där. Dels om vi börjar med mat och dryck så kan det finnas rester av kemiska bekämpningsmedel i oekologisk mat och dryck. Livsmedelsverket gör varje år en redovisning av sina stickprovsundersökningar av kemiska bekämpningsmedelsrester. Man undersöker mest frukt och grönt. Det här är inte Livsmedelsverket ensam om, utan det gör varje livsmedelsverk i varje medlemsstat inom EU och publicerar det årligen. Så det här går att läsa på Livsmedelsverkets hemsida. Om man går in i de rapporterna och läser så ser man en lista över så att säga, vad man har hittat i vilka produkter. Och den här listan är så ganska lik år från år. Det är i äpplen, tomater, citrusfrukter, vindruvor, i bananer, i potatis, i lök, i gurka. Listan som sagt är ganska lång. För vissa av de här produkterna så kan man läsa att man har hittat kemiska bekämpningsmedelsrester i över 90% av stickproven. Man kan också läsa för vissa produkter att man har hittat väldigt många olika sorters bekämpningsmedel. Äpplen 2013 tror jag att man hittat 54 olika sorters bekämpningsmedel. Inte i ett och samma äpple, utan i de stickprov som man hade tagit bland äpplen under året. När det här rapporteras, för det här rapporteras, det blir en liten artikel i tidningen varje år. Så redovisar man det här och så längst ner så står det att det ligger de flesta halterna man har mätt upp, de ligger under gränsvärdena. Och då är det väldigt många, tror jag, som läser den där sista meningen som att åh, vad skönt, det är ingen fara. Så tänker inte jag. Jag tänker att vi vet väldigt lite om kombinationseffekter. Vi vet att det finns kemikalier som förstärker varandras skadliga effekter. Vi vet att alla cancerframkallande ämnen, där finns det inget säkert gränsvärde utom ett, och det är noll. För hormonstörande kemikalier vet vi att det är så låga halter som möjligt, alltså nära noll eller noll, för att kunskapsläget är så osäkert. Och vi har till och med sett att den gamla sanningen om att det är dosen som avgör hur giftigt det är, den kanske är omvänd när det gäller hormonstörande ämnen. Kommer det in höga halter av hormonstörande ämnen i kroppen så tycks det som att kroppen förstår att den har vajsing. Det här går vi inte på. Men det är de små halterna som kan lura kroppen att ta in de industriellt tillverkade hormonstörande ämnen som byggstenar i hormonsystemet istället för de kroppsegna. Så att jag tycker att det finns anledning att vara försiktig med bekämpningsmedelsrester i mat. Om vi går vidare i köket så har vi ju ganska mycket plast i köket. Mat förpackas i plast. Det är när vi köper i butiken. Och när vi kommer hem så använder vi också väldigt mycket plast. Det är plastfilm, det är plastpåsar, det är kanske plastlådor till lunchlådan. Vi lägger det i plastlådor i kylskåpet och så vidare.
Som ni har förstått så tycker jag inte det är riktigt bra att förvara mat och förpacka mat i så mycket plast. Livsmedelsverket eller EU har tagit fram en lista. De har en förordning för vilka ämnen som får finnas i plastförpackningar för livsmedel. Och det är en positiv lista, vilket jag tycker är väldigt bra. Alltså det är bara ämnen som finns på listan som får användas. Då kollade jag återigen den här genomgången som Kemikalieinspektionen hade gjort av vilka farliga ämnen som man hade hittat i plast som tillverkas i Sverige eller importerats till Sverige. Och jag jämförde dem, hur många av de här särskilt farliga ämnen som fanns med i positivlistan för livsmedelsförpackningar. Alltså hur många av de här farliga ämnena är tillåtna i livsmedelsförpackningar? Och det var ungefär hälften utav de särskilt farliga ämnena som Kemikalieinspektionen hade hittat i plast som var tillåtna. Jag tycker att här finns det utrymme för förbättringar. Här behöver det plockas bort farliga ämnen från den här positivlistan. Det är naturligtvis politiska beslut som krävs där. Men så länge de besluten inte finns så behöver vi vara försiktiga kring vilka så att säga, plasten i kontakt med mat. Ibland så värmer vi ju mat i mikron i köket eller på jobbet. Vi kanske på jobbet till och med så använder vi den plastlådan som vi la lunchmaten i. Då återigen så optimerar vi de här faktorerna som gör att farliga ämnen kan avgå från plast och gå ut i det här fallet i maten vi ska äta. Alltså vi värmer upp plasten, vi gör det i en fuktig miljö, vi gör det i en sur miljö. Mat är ofta, har ett lågt pH. Om vi ytterligare går vidare i köket så är det kanske inte så ovanligt med teflonpannor hemma. Teflonpannan är ju en stekpanna med en plasthinna i. De kemikalier som används för att tillverka teflon, det är de mest svårnedbrytbara ämnen som industrin har tillverkat. De så kallade perfluorerade ämnena. Är det någon här från Ronneby? Nästan. Ja. Du känner till perfluorerade ämnen, eller hur? I dricksvatten, i kallingen. Det här har använts bland annat i brandsläckning och inte minst så att säga, vid flygflottiljer har det här använts frekvent och man har ju fått stänga, tror jag, ett 50-tal kommunala dricksvattentäkter runt om i landet på grund av föroreningar utav de här ämnena som man använder för att göra teflonpannor. Det här är ämnen som så att säga då inte bryts ner utan de stannar i miljön väldigt länge. De rör sig i kretsloppet och i näringskedjan och kommer in i våra kroppar. Jag går vidare här från köket i badrummet. Jag ska försöka skynda på lite, tror jag. Vad sa du? Okej. I badrummet har vi mycket hygienprodukter förstås. Och där hittar vi också en rad olika hormonstörande ämnen, farliga ämnen. Alla produkter som har mycket vatten i sig. Alltså det är schampo, flytande tvål, duschtvålen, ja, allt möjligt sådär. Behöver ha konserveringsmedel för att inte bli dåliga. För att inte börja lukta illa och mögla eller så. En del av de här konserveringsmedlen är en grupp som kallas parabener, som är kända för att ha hormonstörande effekter bland annat. Det finns studier som visar, kanadensiska studier som visar att ju fler hygienprodukter vi använder, ju högre halter av hormonstörande ämnen får vi i oss. Om vi sen Det har pratats en del redan om byggmaterial och inredning. Här finns också en mängd farliga ämnen i plast där också. Kring armaturer, kring elledningar, men också tapeter, golvmaterial och sen vår egen inredning. Det vi tar hem och väljer att ha i våra hem. Det här var ju en bedrövlig historia, eller hur? Och då kan man fundera på hur kunde det bli så här illa? Det är ju ingen som i ren illvilja har bestämt sig för att nu ska vi bomba
hemmen med farliga kemikalier, och särskilt ska vi utsätta barnfamiljernas hem. Nej, det har bara blivit så här. Och när jag har försökt fundera och förklara för mig själv varför det har blivit så här, så har jag hittat två styrande faktorer. Det ena är att vi har haft en kemiindustri som har utvecklats fantastiskt starkt sedan andra världskriget. Alltså det är 60-70 år nu. Och det här ser vi att den utvecklas starkt fortfarande idag. Det ser vi på att det kommer fram en ny kemikalie var tredje sekund. Detta vet vi eftersom varje ny kemikalie som tas fram får ett identitetsnummer, ett CAS-nummer. Så har vi koll på detta. Alla de här kemikalierna kommer inte ut på marknaden. Många stannar i kemiindustrins egna testlabb och så. Vi har drygt 142 000 ämnen på marknaden. Och en produktion på mer än 400 miljoner ton. Och OECD bekräftar återkommande att kemiindustrin är en av de starkast växande industribranscherna, för att de gör sådana analyser av industrin inom OECD-länderna. Det här är ju någonting som vi normalt skulle vara väldigt, väldigt glada för. Det är jättebra med industri, med god tillväxt, med innovationer. Men i kombination med en slapp lagstiftning så har det skapat det här stora isberget utav farliga kemikalier som vi har, som har marinerat våra hem, om jag får använda det uttrycket. Under den tiden jag var på Kemikalieinspektionen så la jag nog ner mest arbete på att förhandla fram, var delaktig i att förhandla fram den nya kemikalieförordningen inom EU, REACH, som ni säkert har hört talas om. Och den bygger på två väldigt sunda principer. Det ena är att alla kemikalier som finns på marknaden ska vara registrerade. Och särskilt farliga ämnen ska tillståndsprövas. Men eftersom så att säga, lagstiftningen hade varit så slapp under så lång tid, så var det väldigt mycket försummat arbete. Och eftersom det var betydligt fler ämnen än vad vi trodde fanns på marknaden. Jag satt i den europeiska kemikaliemyndighetens styrelse i ECHA i Helsingfors under de första åren när den började arbeta. Och en av våra uppgifter var ju att se till att registreringen av kemikalier på marknaden kunde börja. Och för det behövdes ett datasystem för att det här skulle kunna göras elektroniskt och att företagen kunde göra detta direkt. De där styrelsesammanträdena minns jag bland annat att varje gång som chefen där hade sin rapport i början på mötet så berättade han att datasystemet hade kraschat och att han hade fått lägga ner rätt mycket arbete på att uppgradera det. Och 6 veckor senare när vi hade nästa styrelsemöte så var det samma sak. Det hade kraschat och man behövde uppgradera det. Det här upprepades flera gånger under första året för att man trodde att det fanns 30 000 ämnen på marknaden. Men det var ju 142 000 drygt, visade sig, när registreringen var klar. Alltså man hade så dålig koll bara på hur många kemikalier det kunde finnas på marknaden. Det här har också inneburit att tillståndsprövningen går väldigt långsamt. Det var ju Margot Wallström, vår utrikesminister idag, som var miljökommissionär då inom EU, som la fram det första förslaget till REACH. Och det var hennes huvudargument att det hade tagit alldeles för lång tid att förbjuda farliga kemikalier. Och idag går det inte mycket snabbare, skulle jag säga. Det här är en stor besvikelse bland mina före detta arbetskamrater på Kemikalieinspektionen. Och det är en tung bevisbörda som ligger kvar på myndigheterna. Och allvarliga risker omfattas faktiskt inte. De ignoreras. Och vilka är de farliga egenskaper som är med i förordningen? Jo, det är de ämnen som kan framkalla cancer, kan skada vår arvsmassa, alltså de kan ge skador flera generationer framåt. De skadar också vår fruktsamhet. De här ämnena omfattas av REACH, också de som är väldigt svårnedbrytbara. Men de här omfattas inte
Alltså alla hormonstörande kemikalier fångar inte EUs lagstiftning, fångar inte vår lagstiftning. Kombinationseffekter, det hanteras inte heller. Utan tvärtom, så lagstiftningen fungerar som om vi utsattes för ett ämne i taget. Det gör vi aldrig. Bara hemma i våra vardagsrum kan det vara 76 klassificerade farliga ämnen i tvn, videon, musikanläggningen. Nanopartiklar omfattas inte heller. Det här är ju väldigt, väldigt små partiklar som kan ta sig in i kroppen, passera kroppens naturliga barriärer som blod-hjärnbarriären, gå via doftnerven upp i hjärnan. Vi vet att de tar sig in i celler. Vi vet att de tar sig in i cellkärnor. Därför är det rimligt att tro att de kan skada arvsmassan. Barnens särskilda utsatthet, som jag började med att prata om, omfattas inte heller utav gällande lagstiftning. Så att man kan väl säga att nuvarande lagstiftning är inte perfekt. När jag är runt och pratar om det här så och möter många människor och hamnar i samtal om farliga kemikalier, så får jag ofta en väldigt klok reflektion, tycker jag. Och det är den att, ja, men låt oss förbjuda de här farliga ämnena. Identifiera dem, se till att de inte får tillverkas. De får inte komma in i våra hem. De får inte vara på marknaden. Som sagt, en väldigt klok tanke, och den strategi som Sverige, som EU, som man globalt har jobbat med under lång tid. Problemet är att det går väldigt långsamt. Ni ser att jag har två ämnen som exempel här på bilden. PFOS, det ena, ett av de här perfluorerade ämnena som har den typen av ämnen som används för att tillverka teflon. Den lyckades vi, det är ett rekord, i min erfarenhet så är det ett rekord. Vi lyckades förbjuda den inom EU på 2 år. Vi var med och tog ett initiativ till detta och vi lyckades på rekordtid få bort. Ett annat ämne, DHP. Hur många vet vad DHP är? Ja, det är några som vet det. Vad kul. Det är en aftalat. Det är en mjukgörare i plast. Plast, råvara, är alltid stenhård. För att den ska bli mjuk, och som ni vet så är den mesta plasten är mjuk. Eller mycket plast är mjuk. Den innehåller alltid mjukgörare. DHP är en aftalat. Aftalat är en grupp. Stor grupp ämnen, par hundra ämnen, som fram till nu har använts, man kan säga det är oftast eller nästan alltid aftalater som används för att göra plastmjuk. DHP fick jag höra talas om 1996. Jag var miljöchef på KF, eller det som idag är Coop kan man väl säga. Jag fick en rapport där från danska miljöstyrelsen som sa att man hade hittat att det fanns en farlig kemikalie i bitleksaker i plast för små barn, och att den här kemikalien kunde skada barnets förmåga att bli förälder i vuxen ålder, alltså deras fruktsamhet. Den var miljögiftig och kunde vara cancerframkallande. Och den användes för att göra plast mjuk och användes i de här plastleksakerna, bitleksaker. Och man hade också sett att när den då användes som bitleksak så lämnade den här aftalaten, den här farliga kemikalien, leksaken och gick in i barnets saliv och in i kroppen då förstås. Det här var ju det var en rätt allvarlig information för vår del. Vi var då störst i landet på KF var då störst i landet på leksaker. KF ägde stor och liten kedjan och sålde också mycket leksaker på sina stormarknader. Så att min vd, så vi satte ihop ett brev. Han skickade ut ett brev där man uppmanade alla våra tillverkare att tala om för oss, alla våra leverantörer utav leksaker, att tala om för oss i vilka utav de leksaker de sålde till oss som den här farliga kemikalien fanns. Vi fick 3 sorters svar. Ett svar var att vi har ingen aning, punkt. Det andra sortens svar var att det vet vi inte, men vi ska försöka ta reda på det.
Och så fick vi en typ av svar till, och det var från de två största tillverkarna i världen. Mattel är den ena, de som bland annat är kända för att tillverka Barbie-dockan. De svarade att det vet vi kanske, men det tänker inte vi tala om för er. Och då var vi störst i leksaker på Sverige, men globalt var vi en liten kund. Vi var inte jätteöverraskade över det här klena gensvaret, så att vi på den tiden hade ett eget labb och vi kunde testa och identifiera vilka småbarnsleksaker som innehöll DEHP. Och vi kunde plocka bort dem. Två år senare, så mötte jag min miljöchefskollega på Stockholms läns landsting. Och hon berättade om en episod berörde mig starkt. Det var i vården av för tidigt födda barn på Sachsska barnsjukhuset. Personalen där hade noterat att när de använde mycket plastsondra. De var mjuka och fina när de satte dit dem för att ge näringslösning till barnen. Men efter 1 till 2 dygn så var de hårda och spröda och så fick de bytas ut. Och de tyckte ju naturligtvis att det här var ett väldigt slöseri och förstod liksom inte vad det var som hände. De kontaktade Stockholms universitet och lät dem testa plastsondrarna både som nya och då 1 till 2 dygn gamla när de hade blivit hårda och spröda. För att få en förklaring till vad var det för skillnad, vad hade hänt i materialet. Då kunde universitetet tala om att när sondern var ny så innehöll den till ungefär 50%. Halva materialet bestod av DHP, den miljöfarliga reproduktionstoxiska cancerframkallande kemikalien. Och efter 1 till 2 dygn var i stort sett all DHP borta. I en miljö där för tidigt födda barn kämpade för sina liv i en ganska instängd miljö. Många vårdades i kuvöser. Man kan ju tycka efter en sån här erfarenhet, och de kontaktade naturligtvis tillverkarna, leverantörerna. Man kan ju tycka efter en sån här erfarenhet att tillverkare, leverantörer och kemiindustri skulle tänka att oj vad det blev fel. Det här måste vi få stopp på. Vi måste hitta ett bättre material som inte utsätter barnen för så stor risk. Men nej, det hände inte. Jag kom ytterligare 3 år senare som ny generaldirektör i Kemikalieinspektionen. Jag gick runt och pratade med personalen. Jag mötte en väldigt uppgiven, frustrerad medarbetare som berättade om de ständiga pinnar i hjulet som kemiindustrin och plastindustrin stack in i hjulet i deras arbete för att få fram bevis mot DHP. För att varje gång man tyckte att man hade liksom hela caset, hela bevisföringen klar och redo att gå till beslut, så kom alltid kemiindustrin med en kommentar. Och det här skedde i arbetsgrupper inom EU-kommissionen, där kemiindustrin alltid är delaktig i de här processerna. Där man kom med kommentarer som att ja, men det här ser väl i och för sig bra ut, men gediget och så. Men nu är det så att det är en jätteintressant studie på gång nere i Australien. Och den är klar om 2 år och det verkar vara jättespännande resultat. Ska vi inte vänta till den är klar? Och så försköt man, och så försköt man, och så försköt. Vi tyckte det här var väldigt frustrerande. Vi bestämde oss för att vi kallar in all tillverkande industri som använder den här typen av plast och den här typen av farliga kemikalier i sin tillverkning, till exempel av leksaker. Det här var tillåtet i leksaker då. Då gjorde vi det. Vårt syfte var att tala om vad vi visste om kemikalien. Att vi uppmanade dem att försöka byta ut den här farliga kemikalien mot något mindre farligt. Också tala om att vi jobbade för ett förbud. Innan vi hade hunnit ha det mötet så dampte ner ett brev på mitt skrivbord. Ett hotbrev från den europeiska plastindustrin. Där man talar om för mig att om vi har det mötet
så är deras advokater redan nu förberedda på att börja räkna på hur mycket i kronor eller euro räknat som vi har skadat deras marknad genom att agera på det här sättet. Och det kommer vi att ställa skadeståndsskyldiga till. Det där brevet kom ut i media. De fick svara på frågor direkt. Och sen hörde vi inte mer i den saken. Vi genomförde mötet. Men det tog ändå lång tid. DHP är fortfarande inte förbjudet helt idag. I vissa användningar, ja, som i leksaker. Men så att det har tagit mer än 20 år att förbjuda ett utav de farliga, väldigt farliga ämnen som vi har i vår vardag. Så att den här förbudslinjen, den är bra och viktig, men den går alldeles för långsamt med tanke på att en ny kemikalie tas fram var tredje sekund. Ni förstår ekvationen. Ja, bara några ord kring det här med gränsvärden. Gränsvärden är absolut nödvändiga för att man ska kunna tillämpa en lagstiftning. Många här har erfarenhet och jobbar med inspektion. För att det är ett sätt att, alltså, för inspektioner för att kunna åtalsanmäla och kunna klara av att nå en fällande dom så att säga, längst fram i processen, så är det nödvändigt att ha ett gränsvärde som talar om exakt vad som är rätt och fel. Enligt det juridiska sättet att se det på. Men som ni hörde att jag sa, så finns det en rad, ganska många kemiska ämnen där så att säga, om vi ska gå utifrån risk, så är det säkra gränsvärdet bara noll. Och ett noll finns aldrig som gränsvärde i lagstiftningen. Utan många gånger så är det mättekniskt anpassat. Vad är det laboratorietekniken klarar av att säkert identifiera? Och vi vet också att för en del farliga ämnen så sänks ju gränsvärdena allt eftersom. Och det är många gånger utifrån, dels naturligtvis att vi vet mera, men också utifrån den mättekniska utvecklingen. Varför jag tar upp den här huvudtaget, det är ju att jag vill varna för att man kan liksom vaggas in i en falsk trygghet om man tänker att ja, det låg under gränsvärden, alltså inget farligt. Man tar ju heller inte hänsyn till kombinationseffekterna när man, så att säga, när man sätter gränsvärden. Ja, jag har sagt det innan. Det är inget konstigt det här med farliga kemikalier och hur vi exponeras för det. Vi får det i oss på fyra olika sätt. Antingen så äter vi det, eller så dricker vi det, eller så andas vi in det, eller så tas det upp via huden. Så om det finns i mat, om det finns i dryck, om det finns här i inomhusluften, om det finns i kläderna jag har på huden eller det jag smörjer in huden med, så kan det tas upp den vägen. Det är de enda sätten vi kan få det i oss. Nu tänkte jag ägna resten av tiden åt att bara prata om vad vi kan göra åt det här. Hur vi kan skydda oss, precis. För att jag känner lite dåligt samvete ibland när jag pratar om det här, för att det är så, kan uppfattas väldigt obehagligt, och det är obehagligt, det är allvarligt. Men vi kan göra stor skillnad genom att vara lite mer medveten, och jag tror att ni är väldigt medvetna redan. Men förhoppningsvis så kan ni ta till er några saker här. Och då fortsätter jag att gå från rum till rum hemma. Så i köket, ja, ni förstår utifrån det jag sa tidigare. Om man lagar och äter ekologisk mat, så slipper man problemen med kemiska bekämpningsmedelsrester. Vän av ordning kan hävda att visst kan det väl finnas kemiska bekämpningsmedelsrester även i ekologisk mat. Ja, det kan det visst det finnas, men det är undantagsvis. Det är helt andra, så att säga. Du slipper det i princip om du väljer ekologiskt. Undvik att köpa livsmedel i plastförpackningar. Det är så här jätteenkelt att säga, jättesvårt att göra. Men jag tycker det är viktigt att ha med sig det i alla fall. För att kan man undvika plast, så i livsmedelsförpackningar, gör det. Den här studien jag berättade om,
som Kemikalieinspektionen publicerade, deras genomgång av klassificerade och farliga ämnen i plaster, olika sorters plaster. Så polyeten används i mjölkförpackningar till exempel. Polyeten som råvara hade Kemikalieinspektionen identifierat 150 klassificerade farliga ämnen. Därmed inte sagt att det finns 150 klassificerade farliga ämnen i mjölkförpackningar. Men jag sa ju att ungefär hälften av de här ämnena som Kemikalieinspektionen har hittat är faktiskt tillåtna enligt EU:s regler och positiv lista för livsmedelsförpackningar. Så att det är, ja, nu kan vi inte undvika ofta mjölkförpackningarna. Men vi i så stor utsträckning som möjligt, till exempel när vi köper olja, matolja, så har vi ofta möjlighet att välja mellan plast och glas. Välj glas istället. Men även om vi har svårt att undvika att köpa mat i plastförpackningar, så kan vi undvika, styr vi ju mer över vad vi packade i hemma. När min farmor, när jag var liten, min farmor, när det blev rester kvar efter middagen, ja, då la hon det i en djup tallrik, la en annan djup tallrik som lock och så in i kylen. Osten, den hade vi under en väldigt vacker ostkupa i glas. Alltså om vi bara går bakåt i tiden, 40 år, 30 år och så vidare, då använder vi inte så mycket plast. Så att det finns andra alternativ. Att ta brödet i en mat i en låda utav plåt istället för att ha det i plastpåsar. Konserver och läskburkar, det här är det många som känner till säkert. Där är ju en epoxyhinna på insidan utav metallen. Och den finns där för att mat och dryck inte ska ta smak utav metallen. Men den innehåller bisfenol A. Bisfenol A är ett känt hormonstörande ämne och vi vet att det lämnar epoximaterialet och går ut i mat och dryck. Så att håll igen på att stoppa läskburkar i händerna på barnen. Teflonpannorna kan vi undvika. Det finns många alternativ. Det finns keramiska pannor, det finns gamla gjutjärnspannor, det finns de moderna stålpannorna. Och det här med att värma mat i plast i mikron. Alltså om ni bara går härifrån och tänker att jag orkar bara med en förändring. Välj den. Sluta värm mat i mikron i plast. Och det här locket som man har i mikron, det kan man byta ut med en bit hushållspapper. Eller att lägga en djup tallrik ovanpå som lock. Alltså en tallrik i porslin ovanpå. Så att där har ni i alla fall tagit ett steg. Relining är en metod när man ska byta stammar i bostäder i flerfamiljshus. Som innebär att man skjuter ner en plaststrumpa i ledningssystemet som stelnar på plats. Och det här materialet, den här plaststrumpan innehåller bisfenol A som läcker ut i vattnet. Och Kemikalieinspektionen varit runt i fastigheter och mätt upp. Så att kan man undvika relining vid stambyte så ska man göra det. Lekrum, vardagsrum, kasta gamla plastleksaker. Ni kommer ihåg att jag sa att EU-politikerna förbjöd en grupp värstingar bland farliga kemikalier runt 2010-2011. Så att gamla plastleksaker, det är de som är 4-5 år gamla och äldre. Kolla att gosedjuren inte är flamskyddade. Det kan vad de kan vara märkta som det. En del kommer ju hem med gosedjur från resor och man har köpt på flygplatser lite varstans i världen. Kolla upp det. Har ni möjlighet att ställa frågor i butiken, gör det. Placera tv och datorer så att de inte blir onödigt varma. För ju varmare de blir, ju lättare är det för de farliga ämnena att lämna plasten och gå ut i inomhusluften. Och det här då med gammal elektronik. Det hörde vi redan från hälsosam förskola. Jag blev varse det här när jag pratade med mina kollegor på barn- och ungdomsförvaltningen på Gotland. Som berättade att de fick tips av en sajt som heter Snilleblixtarna. Som är en organisation
som har som roll att gå ut och tipsa pedagoger, lärare, rektorer om hur man kan, vad man kan göra för att fånga barnens intresse för teknik. Och ett av tipsen där är att de ska ta gammal elektronik, mobiltelefoner och annat med sig till klassrummet. Och så kan man plocka sönder det där tillsammans. Ett riktigt dumt förslag. När man började med elektronikåtervinningen i Sverige på 80-talet så upptäckte man väldigt snabbt att man hade skapat allvarliga arbetsmiljöproblem. De arbetarna som höll på med detta hade kraftigt förhöjda halter av flera farliga ämnen i blod och urin. Och det infördes rätt omfattande krav på skyddsutrustning, på ventilation och så vidare. Det har man inte i klassrummet. Små barn ska inte sitta och plocka isär detta oskyddade. Vädra ofta där barnen leker. När jag jobbade på miljöförvaltningen i Stockholms stad så hade vi löpande mätningar av luftkvaliteten på olika gator i stan. Ni vet ju att Hornsgatan i Stockholm till exempel har ju överskridit luftkvalitetsnormerna. Och samtidigt så höll vi på med ett annat projekt där vi mätte inomhusluften på förskolorna. Och när vi la dem där bredvid varandra så såg vi att, eller då lärde jag mig att oavsett hur smutsig luften är utomhus så är den alltid renare än luften inne. Så öppna fönsterna, vädra, se till att barnen är ofta ute och leker. I sovrum och garderober, tvätta gärna kläderna, sängkläderna innan ni använder dem. Köp miljömärkt. Det finns gott om miljömärkt när det gäller både lakan och så vidare och kläder. Undvik ytskyddade produkter. Samma ämnen som används för att göra teflonpannan. Samma ämnen som används i brandskum och förorenat och skadat är våra dricksvattentäkter. Används också för att skydda kläder på allvädersoveraller. Det vi sprayar på våra mockaskor för att de inte ska skadas av snö och snöslask och sånt. Och kommer man in och bestämt sig för att nu ska vi köpa en ny soffa eller en ny matta till vardagsrummet och går till butiken och säljaren säger att köp den här mattan, du kan spilla ut ett glas rödvin, det blir inga fläckar. Då kan jag sätta rätt mycket på att det är perfluorerade ämnen i den mattan. Så att så fort någonting är utskyddat, tänk till och ställ frågor. Badrummet. Hygienprodukter är en av de få produkter där vi har finns i produkt. Det ska alltid finnas en. Det finns ju också på livsmedel. Inte på förpackningar, inte på kläder, inte på möbler, inte på leksaker, inte på elektronik. Men eftersom det kravet finns på hygienprodukter och om man upptäcker en produkt i butiken som inte har en innehållsförteckning så har den antagligen kommit in på olaglig väg till EU. Köp inte den. Risken att den innehåller fler farliga ämnen skulle jag säga är större. Produkter med stark doft kan innehålla hormonstörande ämnen. Just när det gäller hygienprodukter så finns det miljömärkta alternativ. Hellre fast tvål än flytande. Använd få hygienprodukter. Fast tvål kan ju del tycka är lite äckligt. Men får den bara torka upp en eller två gånger per dygn så fungerar den väldigt bra som bakteriedödande, att hygieniskt att tvätta sig med. Som jag sa, så det är de produkter, hygienprodukter som innehåller mycket vatten, flytande tvål är en sån, behöver ha ett konserveringsmedel. Och många av produkterna innehåller då parabener som vi vet är hormonstörande. Ja, jag tycker som ni att förbudsarbetet, begränsningsarbetet tar för lång tid. Jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att vi får rätten som konsumenter att få veta vad som finns i produkterna vi köper dem. Det underlättar också för myndigheterna i vår kemikaliekontroll. Vi på Kemikalieinspektionen fick många regeringsuppdrag där vi skulle kartlägga produkter som innehöll farliga ämnen på marknaden.
Vi lyckades aldrig med det, för vi hade inte rätt att få den informationen på produktnivå. Alltså man försvårar myndigheternas kemikaliekontroll genom att inte ge oss den här rätten. Och vi kunder, vi konsumenter har inte möjlighet att välja bort produkter med farliga ämnen. Och jag tror att också de företag, för de finns, som verkligen vill tillverka och utveckla produkter som inte innehåller farliga ämnen, de hindras också i sitt arbete så länge vi inte bryter kemiindustrins tystnad. Jag tänkte avsluta med att säga, ge tre råd för att sammanfatta. Här är jättemycket information och nu är ni en unik publik. Ni kan mycket av det här redan, men det kan ändå kännas lite överväldigande. Och om ni bara ska komma ihåg tre saker att göra hemma och kanske på förskolan, så har ni gjort jättestor skillnad och gjort jättemycket för att skydda er själva och skydda barnen. Det ena är att ni ska kasta alla gamla plastleksaker. Det andra är att ni ska köpa så mycket miljömärkt som möjligt. Miljömärkta varor är ingen garanti för att de inte innehåller farliga ämnen. För att de som gör kriterierna för miljömärkning, de kan inte veta mera än vad kemikaliemyndigheterna vet. Och vi får ny kunskap om nya farliga ämnen varje dag. Men de innehåller betydligt färre farliga ämnen än de som inte är miljömärkta, generellt sett. Och det tredje är vädra. Öppna fönstren. Byt luften inomhus så ofta ni kan. Tack ska ni ha.